Herr ordförande, ledamöter, åhörare. Jag hade ett ganska långt anförande för 14 dagar sedan, den 5:e här vid det mötet här, och jag ska inte upprepa allt som jag sa då. Jag tänker istället börja med att bemöta Thomas Hammarberg lite grann här. När jag lyssnade på honom här och hans våldsamma angrepp på Sverigedemokraterna och Christer Lindefjärd, så trodde jag först att det inte var han utan det var någon från Vänsterpartiet eller Rättvisepartiet Socialisterna. Men det var det inte. Utan det var Thomas här. Och bland annat du Thomas uppehöll du dig ganska länge vid att tala om det här med vilka som var brottslingar och begick brott och vad det var för skillnad mellan olika grupper. Jag vet inte vilken värld du lever i riktigt, men om du har följt med nyhetsrapporteringen de senaste veckorna så har det varit väldigt mycket från Hjulsta och från Rinkeby och från Tensta. Och det handlar inte om småbrott utan det handlar om väldigt grova våldsbrott med flera människor som har blivit mördade här. Och de som har varit inblandade i det, de har en sak gemensamt, förutom att de bor på de här platserna. De är invandrare allihopa. Och jag vet inte om du inte lyssnar på den typen av information. Du talar om att det finns de som bedriver desinformation här. Desinformationskanaler tror jag du sa. Ja, det finns det säkert. En del av de kanalerna är de så kallade PK-inspirerade kanalerna i informationsspridningen. Som mörkar en mängd olika uppgifter men som gärna lyfter fram andra saker. Och det är också desinformation. Men okej, jag ska inte uppehålla mig vid dig längre här. Jag vill bara också kort kommentera det här med skattepengar och skattesänkning och hur mycket pengar det är överhuvudtaget. Det är så som några har sagt här, och jag vill säga det också, att de pengarna tar man inte från verksamheten. Man tar dem inte från skola eller omsorg eller socialbiten här. Det är pengar som tillhör medborgarna. Och om man sänker skatten något, jag tror inte att det handlar om så mycket miljoner som det sades här från Vänsterpartiets sida, men om man gör det så är det inte det att man har tagit det från någon, utan man har tagit lite mindre från de som är skattebetalare. Och skattebetalarna är en väldigt, väldigt viktig grupp i vårt samhälle. Utan dem inga pengar till någonting. Okej, därifrån till dagens ämne här. När vi var med och begärde återremiss här för 14 dagar sedan så var det 2 saker som var väldigt viktiga för oss att vi skulle få svar på. Och den ena, vad innebär det här rent praktiskt? Vi vill ha en konsekvensanalys, en riktig konsekvensanalys som inte bara beskriver de ekonomiska konsekvenserna utan andra konsekvenser också för kommunen och för medborgarna här. Och när jag säger andra konsekvenser så är det konsekvenser för skolan, för socialen, för säkerheten, för tryggheten, för trivseln och så vidare i kommunen. Det berörs inte alls överhuvudtaget här. Man berör lite grann eller utvecklar lite grann frågan om de ekonomiska konsekvenserna i närtid. Men de ekonomiska konsekvenserna för tiden som ligger bortom 2 år är det ju mest intressanta. Vad innebär det 3:e året, 4:e året, 5:e året, 6:e året här? När vi inte får några pengar från staten. Hur mycket ska då skattebetalarna bidrar med här? Och det är ju så att de skattepengar som betalas in i Haninge utav Haninges medborgare till kommunen här, de är avsedda för kommunens verksamhet och för de medborgare som finns i kommunen idag. Nytillkomna omfattas inte utav det. Jag vet inte vad det står i kommunallagen för någonstans. Utan det är till för de som finns idag. Låt oss ha det i minnet här när man pratar om hur pengarna ska användas. Men som sagt, i konsekvensanalysen, eller den så kallade konsekvensanalysen, finns det inte ett enda litet ljud om det som ligger lite längre fram.
En annan sak som vi tog upp också var information. Behovet av information till de boende i framförallt områden som ligger i anslutning till eller nära anslutning till byggarbetsplatserna som kan bli aktuella. Får jag bara säga det att jag har varit projektledare i många år och jag har tagit fram många konsekvensanalyser. Den här konsekvensanalysen som presenterades i underlaget idag, den skulle aldrig blivit godkänd. Jag skulle bli ganska kort på platsen som projektledare om jag levererade den typen. Därför att en normal konsekvensanalys utgår från ett nollläge. Det vill säga att man inte gör någon förändring alls. Och sen presenterar man olika alternativ vad man ska göra här och så har man ett huvudalternativ och så beskriver man det ur ekonomisk, ur praktisk och social och andra synvinklar. Och därför så blev jag mycket förvånad när jag såg underlaget, både till kommunstyrelsens möte idag och till kommunfullmäktige-mötet. Är detta det man menar med konsekvensanalys? Pratar vi så olika språk? Pratar vi förbi varandra på det sättet? Har inte kommunledningen, både den politiska kommunledningen och den administrativa tjänstemannaledningen, har man inte förstått vad det var vi ville ha ut för någonting genom återremissen? Att ge så kort tid för en återremiss så att man har mindre än 2 veckor på sig att utarbeta det som skulle presentera sig, det är naturligtvis inte vettigt. Och det var ju något som vi hävdade också vid förra mötet. Vi ville att man inte skulle ta upp det här ärendet för en nästkommande ordinarie kommunfullmäktige-möte. Men det ville inte de ledande här. Jag vet inte riktigt vad orsaken till att man hade så himla bråttom. Jag förstår inte det alls inte. Därför att så småningom så ska det här bli föremål för en process inom stadsbyggnadsnämnden och stadsbyggnadsförvaltningen här. Och en sak kan vi ju vara ganska säkra på nu i förväg. Och det är att varenda ärende kommer att överklagas. Och då tar det en del tid också. Då hjälper det inte med att vi har bråttom, för det går inte fortare i alla fall. Eller var det kanske inte det som var orsaken till att det var så bråttom med att ha ett nytt kommunfullmäktige-möte här? Var det så att den politiska kommunledningen och eller kommunfullmäktiges ordförande på något sätt ville hämnas på oss som hade begärt att få återremiss här? Man tyckte inte det var ett bra förslag och därför så vill man dra till med det här med mycket snabb hantering av ärendet trots att det inte finns någon anledning till detta. Nej, jag vet inte, jag låter den saken vara obesvarad här, men man kan ju undra. Om man går vidare och tittar lite grann på vad som händer med det här ärendet, så är det ju så att det finns väldigt mycket aspekter som man gärna skulle vilja hantera och fundera lite över. Det här med att det skulle vara otryggt att man sätter upp sådana här baracker i den befintliga bebyggelsen. Ja, det kan man ju olika uppfattningar om här hur otryggt det är. Men det räcker ju med att människor upplever det som otryggt. Det behöver inte vara otryggt i sig, men när man upplever det. Och då är det så också att om man ute bland befolkningen där man sätter upp de här barackerna är motståndare till att de sätts upp, då kommer det att uppstå en form av intressekonflikt mellan de som bor där och de nya som kommer dit. Och det är inte till något gagn för den så kallade integrationen här. Utan de motsättningar som skapas där kommer att utgöra ett vi och dem förhållande ute i aktuella områden. Och det blir precis mitt emot vad man säger från kommunledningen här att man vill åstadkomma. Så att det här måste ju hanteras i nära samråd med de som finns. Och då kommer vi in på det här med informationen och samrådsförfarandet. Ja, det sägs att det finns en plan för det. Och den planen har jag inte sett inte. Men det finns något sånt där allmänt som gäller vid nybyggnation.
Men det här är inte ett vanligt ärende, utan det är ett alldeles specifikt ärende. Och därför så skulle ju kommunledningen ha ett mycket stort intresse av att se till att information och samråd fungerar på ett bra sätt. Bara för att försöka röja undan lite grann de missförstånd som kan dyka upp här i olika sammanhang. Men det har man inte gjort, och det har man tydligen inga planer på heller. Jag vet inte, är den politiska kommunledningen, är de rädda för att träffa medborgarna? Är de rädda för att prata med dem? Är de rädda för att ha samråd med dem? Blev man skrämd när man gjorde ett försök här i Wendelsmalmsskolan tidigare? Där fanns väldigt mycket invånare, medborgare på plats. Men jag tror att kommunledningen då fick stora skälvan här och tänkte säga att det här gör vi aldrig om någon gång. Och därför så blev det ingen information alls, inget samråd alls som är värt namnet i alla fall. Ta och backa tillbaka lite grann här nu och fundera över detta. Kan vi göra det på något annat sätt, något bättre sätt? Och att innan vi fattar några beslut så borde vi ha det här samrådet med våra medborgare här. Jag hade tänkt att jag skulle begära återremiss idag, men det är för sent att göra för det är redan avklarat, det ämnet. Men jag yrkar på att vi bordlägger det här ärendet därför det är inte tillräckligt brett och att vi tar upp det vid nästa ordinarie kommunfullmäktigemöte istället. Alternativt om detta skulle avslås utav församlingen så yrkar jag avslag på kommunstyrelseberedningens förslag. Tack! Om ledamoten står kvar så är det nog kvällens personliga rekord i apostrofering av ledamöter, så det är begärt ett antal repliker. Även fullmäktiges ordförande blir apostroferad men väljer att inte ta den repliken för det är presidiet som beslutar i den frågan. Men nästa talare då som har begärt replik, Tobias Hammarberg, Liberalerna. Varsågod. Tack så mycket. Då ska vi se. Kenneth Waltersson, du för ett resonemang här där du menar att det finns då invandrare som begår brott och att vi ser på det på många ställen runt om i landet, och jag är helt medveten om det. Jag tittar också på nyheterna. Och att vi därför i Haninge inte ska bygga modulhus. Vilka andra människor anser du ska behandlas enligt den logiken? Att för att några begår brott här borta så ska ni här borta inte få möjligheten till det här. Det var väl att spetsa till det lite. Jag pekade bara... Alltså, varför släkten? Jag pekade bara på att det är så att i vissa områden så begås det betydligt mer brott och allvarligare brott också än vad det gör i andra. Du nämnde i ditt anförande Norra Söderby där jag bor själv. Och där begås det inte så mycket brott annat än det har varit ett inbrott på senare tid. Men det var inte folk från Norra Söderby utan det var några tillresta som hade gjort detta. Så att i vissa områden är det inte lika vanligt med brottslig verksamhet som i andra. Och om vi tittar på statistiken för Haninge här så är det väl ett par områden som sticker ut lite grann här. Södra Jordbro är väl ett sådant och Brandbergen ett annat. Vad det beror på det ska jag låta vara osagt här, men det är faktum att det är på det sättet. Tack. Tobias Hammarberg, Liberalerna, varsågod. Ja, vi märker ju allihopa här nu att Kenneth han svarar inte på den frågan som jag ställer. Vilka andra människor anser du ska behandlas enligt den här principen som du då lägger fram? Att ja, ni har begått ett brott, eller det finns en grupp människor eller individer som har begått brott på vissa andra platser. Då ska andra på andra platser inte få de möjligheter som andra människor i samhället får. Den frågan svarade du aldrig på, Kenneth. Och sen också så pratade du i ditt anförande här om det här med att uppleva hur vi uppleva otrygghet och så vidare. Och att vi har ett informationsproblem kring den biten, vilket naturligtvis är olyckligt. Och då undrar jag också naturligtvis, på vilket sätt har ni i Sverigedemokraterna hjälpt till med att sprida den korrekta informationen så att människor faktiskt inte upplever utan de får reda på att det finns statistik som visar på de här sakerna? Hur har ni agerat i den frågan?
Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna, varsågod. Vi har inte gjort så som kommunledningen gör, att undvika att lämna information. Vi har pratat med väldigt mycket människor. Det finns väldigt mycket människor som vänder sig till oss på olika sätt och vill diskutera de här frågorna. Och vi tillhör också de som har delat ut flygbladet. Men jag kan inte på något sätt se att vi har sagt någonting som inte är sant i den informationen som vi har lämnat, utan jag tycker att den är korrekt. Och då går vi slut på det replikskiftet och så går vi vidare på nästa fråga och det är Mattias Bernhardsson, Rättvisepartiet Socialisterna. Varsågod. Ja, här står vi och hör ännu en gång hur Sverigedemokraterna helt enkelt är lite korkade. Men det handlar ju faktiskt inte om att vara korkad. Det handlar om att piska upp en stämning där man ställer folk mot varandra. Man piskar upp en panik som gör att folk blir livrädda för flyktingar och för vissa områden. Men nu är det ju så här, va, om man har följt med i nyhetsrapporteringen som Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna säger. Ja, då får man säkert läsa jättemycket om Rinkeby och Tensta och Hjulsta. Just därför att det händer i Hjulsta, Rinkeby och Tensta, eller när det händer i Jordbro. När det är 3 mord på kort tid av svenskar i Dalarö, en av de mest höginkomsttagarområdena vi har i Sverige, va? Då skrivs det om det mitt i Haninge, men inte i Aftonbladet. Däremot hamnar det i Aftonbladet när det händer i Tensta, Rinkeby. Så att nyhetsrapporteringen är inte fakta, Sverigedemokraterna. Ni har ju tidigare sagt att och liksom ljugit om migranter och brott, va? Men faktum är ju att kod 291, det är när migranter är inblandade i utryckningar. Och senast jag kollade så var migranter inblandade i 1%. Och i det ingår ju naturligtvis också svenskars brott mot migranter. Och här ingår då också andra anmälda brott. Så att ni får helt enkelt ta och jobba på er faktakunskap. Va? Ni ljuger rakt ut i ett rasistiskt syfte att skrämma upp folk och göra folk rädda. I själva verket är det ju era egna politiker som är överrepresenterade i alla brott. Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack Mattias Bernhardsson. Det är väl bra om ni anser att ni inte är korkade inom Rättvisepartiet Socialisterna. Men vi kan ju ha olika uppfattningar om varandra, men jag ska inte utveckla det. Det är så att vi sprider ingen konsekvent vilseledande information här. Däremot så är det ju på det sättet att om man tittar på officiella kanaler så har man dels någon form av hederskod inom den så kallade PK-vänstern, PK-information. Alltså gäller det för tidningar och liknande att man sätter inte ut etnicitet eller nationalitet på de som begår brott. Polisen har instruktioner uppifrån högsta ort att de icke ska ange etnicitet på de som är inblandade i brott eller som är misstänkta för brott eller utreds för brott och så vidare. Det är en väldigt omfattande mörkläggning här. Det har varit mycket bättre om man har varit alldeles öppen och talat om precis fakta hur det är. Och i en del andra länder så är man mycket öppnare med den typen av information. Och detta att man mörkar massa uppgifter kan ju innebära att det sprids rykten och de rykten kan spridas vidare i sin tur här som inte alltid är 100% korrekta. Men från Sverigedemokraternas sida är vi väldigt angelägna om att sprida korrekt information. Tack. Mattias Bernhardsson, Rättvisepartiet Socialisterna, varsågod. Ja, jag undrar, när du läser i Aftonbladet och så vidare om det här våldet i Rinkeby, kan du verkligen lita på det? Det är ändå PK-media du läser. Sen undrar jag, vad gäller mörkning. Menar du att polisen har en utryckningskod, kod 291, avseende migranter? Menar du att man helt enkelt ljuger för att vilseleda folk?
Om man tittar på antalet anmälningar, anmälda brott, är det samma sak. 1% handlar om migranter. Både som offer och förövare. Ljuger de? Mörklägger man där? Men är det inte så att 10% av SDs riksdagsledamöter är dömda för brott, 4,1% av dem för misshandel? Är det inte så att vi i trygghetens namn ska neka er att skaffa bostad i Haninge? Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, det där vill jag kalla för att det är att handskas väldigt oförsiktigt med sanningen. Det är alltid så att när ni från RS här och även från Vänsterpartiet ska säga något så plockar ni fram en massa siffror här som vi inte har någon möjlighet att bedöma här var de kommer ifrån eller vad de står för. Och detta ska då ge någon form av legitimitet åt det ni säger här. Så att jag tycker inte jag behöver svara på den frågan. Tack. Och då är nästa replik av Göran Eriksson. Om ledamoten står kvar, det är flera som har begärt replik. Så att, och det sa jag inledningsvis att det var 4 då. Och nu kommer den fjärde. Den femte som var... Jag själv har inte begärt replik så även om jag var apostroferad. Däremot har jag lite frågor till ledamoten efter att de här replikskiftena är avslutade. Så att nästa, Göran Eriksson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack. Och då vill jag ställa några frågor till dig, Kenneth. Och lite grann ta utgångspunkten från det här med laglydnad. Vi har ju hört flera stycken ifrån Sverigedemokraterna som har varit inne på att det här med att bryta mot den här lagen, det är ju inte värre straff för det än att gå mot röd gubbe eller mindre fortkörning. Jag kommer inte ihåg, jag tror det är lite olika varianter på det där. Ska vi fortsätta inom det grupp som du själv tillhör, så har vi ju också då sett på Twitter bland annat hur personer uttrycker sitt stöd till Nordiska motståndsrörelsen och att vara med och aktivt ta med dem i någon form av kamp som jag inte ens riktigt förstår vad den syftade till. Och det går att hitta också väldigt tydligt Twitter från Jenny Manners, så att vi inte är oförsiktiga med källorna som du var ute efter. Nummer 3. Vi har flera massmediala rapporter om att riksdagsmän som går på krogen antingen slår de med näven eller så letar de rätt på järnrör. Nummer 4. Det finns riksdagsmän, Oskar vid namn, Sjöstedt om jag minns nu rätt i efternamn, som tar upp frågor om att sparka på döda får och ropa antisemitiska utrop. Så min fråga till dig blir, hur tänker ni jobba med laglydigheten inom er egen grupp? Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna, lämnar svar. Varsågod. När det gäller laglydigheten inom vår egen grupp så är det på det sättet att om vi säger att den egna gruppen är SD Haninge så är alla laglydiga medborgare där. Så vitt jag vet känner jag inte till någonting annat än någon möjligtvis har kört för fort här, fått fortkörningsböter, men i övrigt. Och vi är väldigt angelägna om att vi inte ska göra något som är olagligt. När det gäller just frågan om att följa den här lagen om att ta emot flyktingar så vill vi naturligtvis inte bryta mot den för brytandets egen skull. Utan det är så att bostadssituationen är sådan i Haninge att det är väldigt svårt att leva upp till den. Och därför så tycker vi att i dagsläget är det då bättre att säga nej. Och det är ju så att det du säger om att gå mot röd gubbe eller köra mot rött ljus, ja, det är ju straffbelagt. Ja, gå mot röd gubbe får man väl ingen straff för, men kör man för fort så kan man till och med bli av med körkortet. Och det är ganska höga böter på det. Den här lagen om att ta emot flyktingar, där finns inte någon straffsanktion för den. Det är väl det vi har sagt och pekat på, att då kan det ju inte vara jätteallvarligt i alla fall. Det måste handla om ett väldigt litet brott om man inte följer den lagen.
Och vi har inte sagt att man konsekvent ska bryta mot den, utan vi har sagt att det finns inte förutsättningar för att leva upp till den idag. Så att, ja. Göran Eriksson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack. Så då är det så här att det finns en selektivitet här då. Man får välja vilka lagar man ska följa. Är det rätt uppfattat? Och är det här också motiveringen till att du har en liten annorlunda syn på vad ett nollalternativ utifrån en projektplaneringsmodell är? För mig skulle ett nollalternativ vara att vi faktiskt gör vårt yttersta för att följa lagen. Och då ska man se de individer som kommer hit. Antingen gör vi någonting för dem, eller så gör vi ingenting för dem. Och däremellan står nollalternativet och ett positivt alternativ. Tack. Slutreplik Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna, varsågod. När det gäller konsekvensanalyser så är det så att nollalternativet är alltid att man inte gör någonting alls. Och sen finns det ett antal alternativ vad man kan göra, eller vill göra, eller ska göra. Som man jämför med varandra och med nollalternativet för att reda ut ett missförstånd där. När det gäller vår inställning till den nordiska motståndsrörelsen här så har vi i Västerhaninge inte någon som helst kontakt och har inte för avsikt att ha några kontakter heller med nordiska motståndsrörelsen härvid. Så att om det är någon här som blir beskylld för det så är den som inte är aktiv hos oss i dagsläget härvid. Men vi tar klart och stort avstånd från FMR eller NMR härvid. Och vi vill inte, som sagt, jag upprepar det, att ägna oss åt att Och när var det slut på det replikskiftet? Och jag säger fortfarande så jag kan upplysa ledamöterna och de som inte vet att ni har en skärm här nere. Där ser ni själva när ni står vilka repliker som är begärda. Då ser ni om det är fler repliker som står. Nästa som har begärt replik som också har varit apostroferad är Nafi Silgin, Vänsterpartiet. Varsågod Nafi Silgin. Tack för ordet, ordförande. Jag skulle inte begära en replik, men utifrån att Kenneth Waltersson undrar var har Vänsterpartiet hittat de här siffrorna ifrån? Var har vi hämtat siffrorna ifrån? Jag vill bara informera honom och förtydliga så att det är inte Vänsterpartiets siffror. Det här är förvaltningen som har konstaterat de här siffrorna. Jag kan bara förtydliga en gång till. 2010 har kommunen förlorat 37,5 miljoner. 2011 39,0. 2012 41,4. 2013 43,2. 2014 50,0. 45,0. 2015 48,6. Och slutligen 2016 72,0 miljoner. Sammanlagt blir 326,7 miljoner som kommunen har förlorat på skattesänkningar i kommunen. Och där, för en gång till, så att det så tydligt som det kan vara. Det här är inga siffror som vi har hittat på. Det är svart på vitt. Men däremot, Kenneth Waltersson, skulle jag vilja höra med dig. I din anförande du nämnde snart kommer du så här många muslimer från Migrationsverket. Och då skulle jag undra, har du mer information än vi andra som sitter här har? Hur vet du att de som kommer är muslimer? Har du undersökt folks tro eller folks tillhörighet till religion? Hur vet du de här siffrorna? Om du pratar utifrån, vi utgår ifrån korrekt information. Är det korrekt? Har jag förstått det rätt att alla som kommer är muslimer? Vad grundar det på? Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna, lämnar svar. Varsågod. Jag har inte nämnt muslimer idag, men jag gjorde det förra gången. Och här handlar det ju lite grann om sannolikhet. Om man kommer från Afghanistan, om man kommer från Irak, eller man kommer från Somalia, eller man kommer från Syrien, så är det mycket, mycket stor sannolikhet att man är muslim. Den allra största delen av dem är det. Sen finns det några undantag. Det
finns några kristna som kommer också. Sen finns det några som inte är någonting alls. Men det är inte som i Sverige att de flesta inte anger att de har tycker någonting eller tillhör någon tro speciellt. Utan de som kommer från de här länderna, de hävdar själva att de är muslimer. Det är inget tvekan om det. Därmed har jag svarat på det. När det gäller de här siffrorna så kan inte jag bemöta dem eftersom jag inte har tillgång till några egna siffror här just nu. Så att det är lite svårt. Men jag förstår lite grann hur du räknar. Om vi säger att år 1 så sänker man skatten med 10 miljoner. Och sen så ligger den skattesatsen kvar i 10 år. Då innebär det efter 10 år så har den ökat till 100 miljoner. Därför att man ligger kvar på en lägre nivå. Det är så som du räknar, förstår jag. Sen begriper jag inte riktigt hur du kunde få den här höga siffran på över 70 miljoner för det nuvarande året. Det borde inte skilja sig så mycket från föregående år. Tack. Nafi Silgen, Vänsterpartiet, varsågod. Ja, återigen. Du väljer att inte tro på det som är svart på vitt. Och det är förvaltningen som har skickat de här siffrorna. Det är inte våran siffror. Men om du vill verkligen veta och förtydliga för dig själv så kan du skriva till förvaltningen. Hur mycket har vi förlorat på skattesänkningen? Då kommer du kanske få ett svar så att du kan lita mer på det. Men återigen, jag hör inte dig säga något konkret. Du säger sannolikt. Och så där du står i talarstolen och säger att det kommer så här många muslimer. Och det finns en tanke med det. Det är inte bara en grupp som nämner det. Det är för att skrämma folk kanske. Ja, men det kommer muslimer. Oj, vad ska hända då? Det är ungefär så det du vill sprida, den här rädslan hos folk som kanske inte har korrekt information om det och det andra. Och därför du skapar en rädsla i kommunen. Slutreplik i detta replikskifte. Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna, varsågod. Ja, om vi tar det sista först. Så pratar jag naturligtvis om sannolikheter eller antaganden. Om jag skulle säga att minst 80% är muslimer så tror jag ingen skulle kunna slå mig på fingrarna och säga att jag har fel. Det gör jag inte, jag nämner inte 80%. Utan jag säger att sannolikheten är att de allra flesta är det. Och det tror jag håller vid en granskning. Men när det gäller det här med pengarna så har jag inte sagt att du har fel. Jag har bara sagt att jag har inte tillgång till de uppgifterna själv här. Och kan därför inte bemöta dem eller säga att det är fel eller det är rätt eller någonting. Men det är väl på det sättet att du har summerat år för år här från år 2010 där man gjorde en skattesänkning och sen slår den igenom. Men jag fick aldrig svar på varför den blev så hög i år. Och där var det slut på det replikskiftet. Men då vill jag att ledamoten står kvar för Kenneth Waltersson har begärt bordläggning och därför har jag ett par frågor till ledamoten. För att jag fick inte riktigt ihop yttrandet för att samtidigt så begärde man ytterligare utredning och bordläggning. Och i kommunallagen så säger man i begreppet bordläggning ligger att ärendet kommer att vila och att det ska tas upp till behandling i oförändrat skick. Ett bordlagt ärende utreds därför inte vidare i nämnd eller på annat håll. Ett ärende kan alltså inte bordläggas för ytterligare utredning. Och då får inte jag ihop det när man begär ytterligare utredning och bordläggning, så att någonting borde ledamoten ta tillbaka. Antingen bordläggningsyrkandet eller också yrkandet på ytterligare utredning. Och i sådana fall är det ju så att ledamoten vill yrka bordläggning och få tillbaks exakt samma ärende vid ett annat tillfälle. Och där skulle jag vilja ha ett klargörande. Korrekt med att få tillbaka samma ärende. Det innebär inte att det måste stå precis samma text. Jag har inte menat att man ska göra någon extra utredning, men man ska presentera det resultat och det material som man har. Är inte detta möjligt? Då yrkar jag avslag på. Okej, nej, men jag står kvar med mitt yrkande på bordläggning.
Ja, då innan vi går vidare på talarlistan så finns det då ett yrkande på bordläggning av ärendet, och det innebär då att det är, om det skulle vinna gehör, så innebär det då att det är exakt samma ärende som ska återkomma efter bordläggning. Det krävs, för att det ska bordläggas så krävs det då enkel majoritet för att bordlägga ärendet. Ordförande, jag begär alltså ordet i det här läget faktiskt. Ordförande, fullmäktigeledamöterna, det är indirekt en ordningsfråga eftersom vi nu har prövat återremiss, nu ska vi pröva bordläggning. Det är okej för mig. Men alltså, jag har också begärt ordet för att det är väldigt olyckligt att vi har prövat återremissen. För det visar sig nämligen att handlingarna vi har fått ut är icke kompletta. Det saknas 14 sidor i de här handlingarna, såvida man inte plötsligt har ändrat sig och tagit tillbaka saker. Det har inte framkommit under debatten överhuvudtaget. Och alla vi som var med här i juni, den 13 juni, när vi skulle ta budgeten, då hade Moderaterna ett förslag där det var några fel. Och papperna fanns inte liggande där som alla kunde ta dem. Och vad hände då? Jo, då gick de som styr upp och sa: det är helt oacceptabelt, vi måste återremittera alltihopa. Man fick en förevändning för en återremiss för att det inte var komplett det vi skulle ta ställning till. Och det vill jag nu säga, det fattas 14 sidor. Det här är värre än det som var den 13 juni i år. Så jag bara frågar, hur ska ni hantera det? Eftersom det är någon form av... Ja, det är någon form, eftersom vi ska prova... Kan jag som ordförande få bemöta... Ja, men kan jag få prata färdigt kanske? Det är faktiskt jag som har fått ordet. Eller? Det är ordningsfrågor. Ja, men den hänger ju ihop. Eftersom jag inte har... Om vi skulle plötsligt prova det och sen så kan vi ju inte prova bordläggning igen. Och då frågar jag, hur ska vi hantera detta när handlingarna inte är kompletta? Man skulle kunna ta det via en bordläggning för att få kompletta handlingar. För det är ju inte att tillföra ärendet någonting utan att man får kompletta handlingar. Det är därför jag går upp nu. Kan du lyssna på honom? Ja. Kan kommentera andre vice ordförandens ordningsfråga, och det framgår av handlingarna att det är samma förslag just i de delarna som är som från förvaltningen som gäller. Det underlaget har skickats ut till fullmäktige i sin helhet som var den 5/12. Så där är det ingen skillnad. Samtliga ledamöter har fått ta del av det underlaget. Det underlaget finns också i sin helhet på hemsidan. Det informerades per mail till samtliga ledamöter i KF den 15/12. Nu har det inträffat så att vissa sidor har misstag fallit bort vid tryck i det nya utskicket. Inte i det som alla ledamöter redan har fått tagit del av. Så det här utskicket gick ut till ledamöterna per post den 15/12. Har ni fått det? Yes. Så, alla ledamöter. Det är överhuvudtaget ingen som har reagerat på att det fattas sidor, utan det har också funnits en hänvisning till mejlen att samtliga sidor finns. Det är ingen skillnad på det som är utskickat till den 5/12. Nu har man fått en ny del så, och där har det fattats några sidor, men ingen skillnad på det som redan är utskickat. Jag begär ordet igen. Det kan du få. Ordförande, fullmäktigeledamöter. Jag förutsätter ändå att handlingar som går ut är kompletta. Och jag hade förväntat mig kanske att ni har varit uppe ett antal från styrande minoriteten, att ni skulle sagt att de inte är kompletta och kompletta handlingar ligger här på bordet för det som saknas. För det är de handlingar som går ut till detta fullmäktige som gäller idag. Även om man kan säga att det kanske är exakt samma. Nu blev det ju inte exakt samma eftersom det fattas 14 sidor. Så jag vidhåller fortfarande att korrekta handlingar ska gå ut till detta sammanträde som vi kallar det till extra. Det ska vara korrekt. Vi kan inte hänvisa till förra sammanträdet. Och man kan inte hänvisa till hemsidan. Man kan inte hänvisa till att det har mejlats ut. Det kan faktiskt finnas folk som inte har det utan helt förlitar sig på dessa handlingar som skickas ut. Eftersom vi inte har
några paddor utan vi förlitar oss på de här handlingarna, så är det det som gäller. Det står ingenstans att det åligger fullmäktigeledamöterna att läsa på hemsidan eller titta på sin mejl. Nej, det är det här som gäller. Och då bekräftar ju faktiskt ordföranden när han säger vilket datum handlingarna ska ha kommit oss till handa. Och det är de här pappershandlingarna, det är icke de andra handlingarna. Så jag vidhåller fortfarande att med hänvisning till vad som hände i juni, när det var mycket mindre som fattades, att det här ärendet egentligen borde återremitteras. Nu har vi redan prövat det, men då får det väl bordläggas så man nästa gång skickar ut riktiga handlingar. Nej. Utifrån det så har vi fått flera argument då som har yrkat på bordläggning och... Jag begär ordningsfråga då. Varsågod Martina Mossberg, Moderaterna. Tack ordförande. För att vara väldigt tydlig då yrkar också vi moderater på bordläggning och att korrekta handlingar ska skickas ut. För Marietta har helt rätt. Självklart ska man kunna lita på de handlingar man får utsända. Man ska inte behöva leta sig fram som fullmäktigeledamot. Är det någon mer som önskar ordet i den här ordningsfrågan? Om inte kan vi gå till votering om bordläggningen. Eller vi får besluta om bordläggning först. Svaret är ja. Då ställer jag frågan till fullmäktige. Är det fullmäktiges mening att det här ärendet ska avgöras vid dagens sammanträde? Ja. Är det fullmäktiges mening att ärendet med de anledningarna som har tagits av Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna, Martina Mossberg, Moderaterna och Marietta Betturbé Lundin, Moderaterna, som har yrkat på bordläggning. Är det fullmäktiges mening att bordlägga ärendet? Ja. Då finner jag att fullmäktige har beslutat att ärendet ska avgöras vid dagens sammanträde. Votering. Votering är begärd och ska genomföras. Får vi ringa i klockan? Det är inte viktigt. Är fullmäktige redo att gå till votering? Svaret är ja. Jag ska använda av följande voteringsproposition. Det som önskar att ärendet ska avgöras vid dagens sammanträde, det röstar ja. Det som önskar att ärendet ska bordläggas, det röstar nej. Är propositionen rätt uppfattad? Svaret är ja. Och då kan vi påbörja voteringen. Är voteringen avslutad? Svaret är ja.